järnverket och Tyresö kyrka har vi nog gått närmare oss en bastant. Visst är det där tegel, eller hur? Det är tegel. Ja, det är tegel. Och här har vi, nu ska jag räkna in dem åt dig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken promenadsugna Tyresöbor. Plus Monica Wallin, ja, även du är promenadsugen, eller hur? Självklart, det är underbart att promenera. Du, berätta, promenadfestival, vad är det för något? Promenadfestivalen, det är en festival då, man promenerar. Den håller på i 14 dagar, 2 veckor. Många olika aktörer. Den började igår redan. Då var det en diskgolfpromenad i Tyresö, Alby Fridås. Ja, diskgolf, alltså då är det sån här man kastar skiva och så. Ja, ja. Precis. Och sen var den prova på pilgrimsvandring. Aha. Jag vet inte exakt vad den var, men här är ju Tyresö församlingshem, så jag kan tänka mig att det var här någonstans. Och idag är det fågelpromenad. Och sen är det blandade aktiviteter, 30 promenader totalt. Ja, det... Jättebra gensvar har vi fått. Man är ute och går med jycken, man är ute och nattvandrar och håller reda på sina ungdomar. Jag går på alla möjliga ledder. Sörmlandsleden, det är den längsta vandringen, den är till och med under 2 dagar. Och där ska man tälta. Oj, oj, oj. Ja. Ska du vara med på den? Nej, det hinner jag tyvärr inte. Jag skulle vilja vara med på varenda promenad, men det är omöjligt. Ibland är det flera stycken samma dag. Men du, promenera när det finns bil? Ja, men vi behöver ju röra på oss. Vi mår ju så bra när vi rör på oss. Och om man då tänker på vad vi gör på vardagen. Sitter på kontoret. Titta på datan, picka på våra mobiler hela tiden när vi är lediga, titta på tv-skärmen. Vi behöver röra på oss. Vi har en stenålderskropp. Den ska gå flera mil per dag. Din stenålderskropp, den ska ut och röra på sig, hör bara. Och idag är det alltså fåglar som är på tapeten. Precis. I kikarsiktet. I kikarsiktet. Vi har med oss en liten turkikare här så alla ska få titta. Och då kommer vi att träna synmuskler. Ja, ja. Titta uppåt och sidorna och runt omkring. Och den behöver också tränas. Om du tänker på hur mycket vi tittar kort på mobiler och skärmar och sånt. Ja. Okej, så kan det vara idé att titta långt. Oh ja. Men du, när jag står här nu och babblar med dig, då uppehåller jag er. Är det inte så att det intressanta fågellivet, det börjar liksom nappa sig nu? Ja, alltså visst det är bäst på morgon och kväll, det är det. Men det går lika bra på dagen också, nästan lika bra, absolut. Alltså det finns fåglar dygnet runt, överallt, skogen, staden. Du kan sitta hemma, titta köksfönstret, du kan sitta på en parkbänk. Det är ett väldigt roligt fritidsnöje. Man blir glad. Man blir glad. Ja. Monica Wallin är glad, hon leder alltså från och med nu en 3 timmars promenad. Från Tyresö kyrka, sladda hit med en himla fart om du befinner dig i närheten för att hänga med. Vi måste ju prata med några av entusiasterna här. Hej, vad heter du? Hej, Margareta Söderberg. Hej, Margareta. Vi har sett häger och grågås. Vad hoppas du mer på idag? Alla vårfåglar som har hunnit komma hit. Mm. Små tättingar och så. Kanske det. Monica leder oss skickligt och talar om. Är hon bättre än vad du är på fåglar? Absolut. Hon är duktig på fåglar. Jag är relativt nybörjare. Ja, okej. Ja, det kan jag också skriva under på. Här har vi en dam med kikare. Vad var du uppe i trädtoppen? Det var en tall också. Alltså det var en tall också. Ja, men de är fina, de, även om de är lite vanliga. Så här. Det är inte mycket att skryta med, tror jag, i ornitologkretsar. Nej, precis. Har du någon sån där favorit som du gärna skulle vilja pricka av idag? Är det inte de som är sådär fruktansvärt små? De är små och färgglada. Ja, svåra att få syn på men ändå inte. Nej. Förstår du vad jag menar? Ja, där har vi den. Ja, nu, Monica, hon håller fram en bild här. Jo, de är ju väldigt vackra. Blågröna, går i rött och ner. Rejäl näbb, eller hur? Mm. Har du sett någon gång? Jo, jag har sett. Och sitter liksom på ett vasstrå sådär.
Och det viker sig inte. Det vittnar ju om att det är ingen tungviktare där uppe. Mm. 3 timmars promenad. Pallar du? Jajamän. Ja. Jag kommer ändå från Täby så jag gick hit. Ja, men du gick inte hit. Nej, okej. Tack så mycket. Okej, då vet ni. Det går kors och tvärs i Tyresö de närmaste 2 veckorna. Det är festival... promenadfestival heter det. Och Monica leder en av de första. Du, är det någon annan favorit du har? Ja, du har ju rabblat en himla massa, men någon annan promenad du inte tänker missa? Oj. Nu kommer programmet fram här. Nej, alltså, det är ett digert program. Oj, motionsbingo. Ja, visst. Det är Hanvikens sportklubb som har ordnat en liten promenad. Och jag ser också att ni har gjort en distinktion här. Småhundspromenad. Det tror du väl betyda att vi är en storhundspromenad också? Det gör inte det. Nej, okej. Okay. Jag tänkte annars att de stora... Det kanske blir nästa år. Ja. Det vet man ju inte. Ja, när en av de stora hundarna har svalt en av de små, då blir det... Ja. Trädens hemliga liv. Mm, det är Naturskyddsföreningen som har. Jaha. Och Kolardammarna och Alby. Ja. Jaha. Ni hör, kära lyssnare, man kan som sagt gå på alla ledder här i Tyresö. Tack så mycket. Tack.